Det var en gång en tonåring. Hans namn var Rallyboy. Men Rallyboy var inte riktigt som de andra tonåringarna. Han brukade stå vid sitt träd och slå på det. Men Rallyboy ville inte vara annorlunda. Han ville vara cool och bli som de andra tonåringarna. Så han fick en plan. Rallyboy skulle kliva ut genom fönstret och försvinna. Och bli en vanlig tonåring. Allt var planerat. Men när Rallyboy precis skulle kliva ut genom fönstret så uppkom ett hinder. Det var nämligen Mr. Banan, Rallyboys vårdnadshavare, som hade sett detta och han var inte glad. Då blev Rallyboy riktigt sur och låste in sig på toaletten. Men när han satt på toalettsitsen så fick han en plan. En fenomenal plan. Planen var lyckad. Men Rallyboy kom ihåg att han hade gått ut genom en dörr. Fast han var ju tvungen att gå ut genom ett fönster. Och nu var han här. Han har äntligen klivit ut genom fönstret. Snart där nere. Snart här. Det är nära nu. Snart. Där är han nere. Och nu så var det bara att springa. Och morgondagen på eftermiddagen så vaknade Rallyboy. Det hade varit en tuff natt och han var ganska bakfull vid denna tid. Men han hade bestämt sig för att vara en tonåring och då skulle han vara en tonåring. Så vad skulle Rallyboy göra nu? Han var både bakis och vilse. Det fanns bara ett alternativ. Han skulle leta rätt på ett hus och knacka på. Vad är det? Hej på dig med. Ja, vad vill du? Ja, just det, jag skulle ju göra något. Ja, du drar ju ganska mycket ut nu. Men hur löven du? Det kanske inte du. Nej, men jag menar, skulle jag kunna få låna typ några klädsel eller någonting? Kläder? Ja, jag brukar ha mitt barnbarn Bertil här och han brukar slänga kläder överallt. Ska jag titta? Här! Är du ledsen?
Vad letar du efter? Men alltså, du förstår, jag kan ju inte ha på mig det här. Förlåt, men det går ju inte. Du förstår du själv. Men vad fan? Vad är det du håller på med? Men alltså, du förstår. Det här är från Kubus. Alltså, Kubus. Vill du att jag ska bli mobbad, eller? Är du inte nöjd med kläderna så tar jag dem tillbaks, eller? Ja, det var en tuff start på husjakten. Men Rallyboy hittade som tur ett till hus som han kunde hälsa på. Ja, alltså förlåt att om jag stör dig, men alltså, jag har gått flera 100 meter och liksom jag är så törstig, vet det här, alltså jag behöver ju vätska, jag kommer ju svälta ihjäl. Jag tror jag har något vatten. Nej, du, inte vatten. Vi lever väl inte på stenåldern, eller? Ja, nej, jag tror jag har någon energidryck. Ja, jag tror jag drack den sista i morse alltså. Ja, då. Alltså, men har du något annat jag kan dricka? Ja. Ja, jag tror jag har något här nere. Wow. Nej, inget sånt. Jag är redan så bakis så du skulle bara veta. Nej, tack ändå. Men då är det vatten som gäller, för jag har inget annat. Ja, tack ändå. Hej då. Ja, det har ju inte gått så bra för Rallyboy på sitt normala, korta tonårsliv. Kanske gjorde han ett misstag. Är det verkligen så bra att vara som alla andra? Efter att ha dödat sin vårdnadshavare och rymt från sitt gamla liv så fanns det bara ett alternativ för Rallyboy. Så han skickade sina sista dagar, och sen så skulle han sätta stopp för allt det här. Men precis innan slutet så fick han syn på en moped och fick en till fenomenal plan. Han skulle nämligen sno mopeden och starta ett nytt liv. Igen. Bort från allt det här. Och åka till Jönköping. Vad kunde gå fel? Oh no! Han skulle Han var tvungen att reta lätt på ett... Så jag retar lätt? Ja, jag tänkte väl det. Fan i helvetes jävla skit. Alltså, jag kan inte spela in något val. Jag får bara massa bloopers. Jag har mer bloopers än vanliga fucking ljudgrejer.